Programmet presenteras i samverkan med Säkra Larm för ett säkrare hem mot inbrott, brand och vatten. Majenfors, skräddarsyden konferens eller fest med mat och boende. Skonsamt, tvätt och papper med högsta kvalitet till lägsta pris. Solberg buss, möten mellan människor. Serneke, nästa generation entreprenadföretag. Och Gitab, allt inom rivning och sanering. Och jag har förstått så är det både mamma och systrar och man och alltihop som är engagerad. Det är ett familjeföretag det här? Ja, absolut. Det är ju jag och min man som driver det. Och när vi behöver extra folk så ringer vi in släkt och vänner. Och hur ser framtiden ut? Ja, vi hoppas ju att kunna locka hit mer folk och göra detta till en kulturell mötesplats för musik och kultur och människor som möts och äter gott och lyssnar på härlig musik och... Du gjorde ju två galanta mål, ett på straff och sen var det en på frispark. Kan du berätta om frisparken? Ja, vi fick en frispark precis utanför straffområdet och gick vi sland och ställde sig vid en stolpen nu. Han är ganska lång, så jag siktade precis ovanför hans huvud. Då måste den gå i krysset och det gjorde den. Så det var enkelt. Turen inte, han hoppade och nickade den för då hade den gått över. Och jag har förstått att det är väldigt varmt. Vi närmar oss... värmerekord då antagligen. Hur är det att vara på plan en sån här varm dag? Ja, man får spara på sina krafter, sin energi för att som du säger, klockan är nästan inte ens 10 och det är oerhört varmt, men jag klagar inte. Det har varit en dålig sommar så. Det är ju stort att få spela med de här kändisarna. Och sen vill jag ju att det ska spridas min fotbollsmammaförening till alla. Också. Berätta lite om den. Jag har startat en ideell förening som heter Fotbollsmamma Fotboll för alla. Och där säljer jag produkter, t-shirtar, solstolar med mera. Och all försäljning, eller allt överskott av försäljningen går tillbaka till barn och ungdomar som spelar fotboll som har det ekonomiskt svårt. Så sen kan föreningar och lagledare och sånt söka pengar hos den föreningen. Hur kommer man på en sån idé? Jag vet inte, jag har nog alltid velat hjälpa de som har det lite svårt. Och sen min man har varit tränare i jättemånga år. Så man märker ju att problemet finns. Killar och tjejer, de kommer inte till träningen innan cup och för de har inte råd att följa med. Hur går det i eftermiddag? I eftermiddag så tror jag att vi har ett revanschsuget lag som vill visa att vi fortfarande kan spela fotboll. En sån här match, vad betyder det för er? Jul betyder ju väldigt mycket för oss också. Det är ju kul att få hit många kända profiler hit. Det är en sån där liten bygg som markar idag ju. Så det betyder mycket för oss. Och både spelare, vårt seniorlag och de som ska spela andra halvlek då. Lite profiler från kommunerna. Tycker det ska bli en väldigt trevlig tillställning. Du Linus, du är från trakten och hur kommer det sig att du ska spela med då i kändislaget och inte i det lokala laget? Jag såg att Anders Näslund läste ett inlägg om mig på Facebook på midsommarmorgonen. Alla. Och det är små tack för oss, tack. Och där kör vi. Kom igen, Vita! Sitta höger, sitta höger. Lugn!
1-0. Rosen Pintos. Bra! Härligt! Oj, 2-0, nummer 15, efter att ha drivlat av hela kändislaget. De kommer att leta efter en karta så hon kommer hem efter den fintningen. Oj! En fantastisk prestation, nummer 8. Nummer 21, efter en fantastisk framspelning av nummer 8, Robert Fritz, gjorde målet av nummer 21, Johan Larsson. Du såg väl var det började någonstans det anfallet? Ja, det tror jag. Men, ja. Tre, Kenan Baigora. Efter en fanspelning av Benno Mang. Nej, jag är fel. Ja, det går väl lite högre. Åh, vilket slangen där. Ja, genom en fantastisk framspelning av återigen Benno Magnusson. Mål. Mario Cardo, 2,5-metersmannen fällde den lille Mats Wislander. Fram för att skjuta, ingen mer, ingen mindre än nummer 8, Robert Prick! Kändislaget vaknar till när de har blivit ordentligt uppvärda. Och det har de nu. Det är 4-4. Och målskytt. Ingen mindre. Målskytt, vad säger jag? Målskytt! Ingen mindre än Anders, nummer 18, Näslund. På pass av Benno Magnusson. Ja!
Vi kommer strax att göra en kort paus. Och pausen kommer vara fram till solen har gått ner. Nej, det är överdrivet. Det blir 20 minuters paus. Sammanfatta första halvlek. Nej, det är ju tufft. Det var ett riktigt vasst gäng. De var framförallt väldigt snabba och tog oss på konditionen första och sprang sönder oss. Men sen visade vi ett gammalt äldst och vi når 4-4 här, så att det var kämpainsats. Efter förra matchen så klagade mittfältet på att, eller backlinjen på att inte mittfältet hjälpte till. Det såg ut som det var en fembackslinje. Ja, men det blir ju lite så. Man får ju spela efter det manskapet man har. Det blir ju att vi får trycka ihop det, annars så kommer de igenom för lätt. Så att det är ju ett måste för oss att hålla upp mitten och backlinjen. Och det är en insats? Ja, men jag börjar på topp och avslutar som mittback. Det är väl så man gör i karriären, har jag lärt mig. Man går längre och längre bak och nu är jag längst bak där man målvakten saknas. När kommer det? Ja, jag hoppas att det dröjer. Det är ju rätt kul att hålla på så här, så vi får se hur länge jag orkar. Det här med målvakt är ju dubbeltydigt. Ja, det är ju dubbeltydigt. Men faktiskt så började jag min karriär som målvakt. Jag bodde ju i Monaco, eller pappa spelade fotboll i Monaco. Och hade jag rast på balkonger på skolgården. Så när jag flyttade hem till Sverige tyckte jag var så roligt att slänga mig. Så att jag blev målvakt mina första år i fotbollsvärlden. Andra halvlek, hur går det? Andra halvlek, men vi möter ju faktiskt ett helt nytt lag som är utvilade här. Men de ser inte lika rappa ut som uppställningen i första. Så jag tror vi tar hem det här. Bara vi slår många tunnlar, det är ju det som är det viktigaste i sådana här matcher. Tidigare spelat för Hinnevik, Vekonova och numera i Markhus IF. Och återigen en fantastisk räddning av Peter Hörstedt. När Kalmar FF häromåret hade guldfest, då kom en komiker från Markaryd och säger att han är från Markaryd. Då ställer sig en av Kalmar spelare upp och säger: känner du Thomas Melin? Ni förstår hur legendariska ni. Jag ber om ursäkt att jag pratade bort honom, så att nu blir ställningen 4-5. Det gick så snabbt så jag hann inte ens se vem som var målskytt. Men jag är helt säker på att passningsläggaren heter Magnusson i alla fall. Även om han inte var inne på plan just då. Andreas Andersson. Där var han den där, va? Kom igen. Och där stryker han nästan in den. Alltså jag har inte skratt på mig, jag har inte kläder med mig. Fantastiskt räddning, Peter Hörstedt. Ej, fan. Ett fantastiskt fotarbete av ingen mindre än Anders Näslund. Ska sänka dem lite för sommar, tänker jag. Ja, det gör man så. Den har rullat. Ja, sekund. Ska jag göra tillbaka på honom? Nu går det. Nej, vad är det? Martin Davidsson. Men vad var ni än? Ja, det gör vi. Inne. Fantastiskt räddningar, Peter Hörstedt. Vad gör du, människa? Kolla! Damer, det var Henrik Johansson som sprang 50 meter i onödan. Ah!
Då är det snart bara en minut kvar av matchen. Och allting kommer att avgöras efter slutsignalen då det blir straffläggning. Alla spelar på. Ja, det kommer kriterien! 5-5! Ja, det är kändislaget. Då skjuter första straffen. Henrik Svansson står i mål och ja, ett mål! Nu kommer Marcus målvakt. Thomas Selin. Ska han gå hem? Att skjuta straff nummer två. Han går fram och skjuter! Nej! Nummer 100, fast vi har nummer 13 på ryggen. Bodil Lussan Möller. Och Henrik Fransson. Vi kan bara sluta på ett sätt. Nu sitter jag Henrik lite. Flytta fram bollen ett par meter. Kolla tjej, vilken snickig motherfucker han ska lägga straff. Oh! Det är snyggaste straffen idag. Nu går Henrik själv fram. Kolla Frasse banan nu. Oh. Ja, det är snyggt placerat. Peter Hörstedt skulle rädda. Men vi ser en släpa sig fram på straffpunkten. Han kommer förmodligen att livtackla in både boll och målvakt. Ja, vi kommer till att det är detta. Framgår nu nummer 5. Ulf Börjesson från Hallaryd, Backaryd och Osby. Ska vi kolla Danna, min förälder. Han ligger här och fotograferar. Backaryd fotograferar även den. Nej, jag ska göra. Nummer 12, Meijer. Och bollen i mål. Och vem ska lägga den sista straffen om inte Mikael Kingen Svensson. Och bollen går i mål. Landet Wisslander. Ja, den långa Henrik skjuter högt över. Men det blir rättvist. Vi tackar kändislaget. Vi tackar domarna. Vi tackar legendarerna. Andas. Hur var matchen? Nej, det var en jämn match, men tyckte vi var lite bättre. Såklart. Hur går det med värmen och med grabbarna och lät dem där komma fram? Ja, det tycker jag. De lät mig spela nästan hela matchen. Så det, nej, det var jätteroligt att spela med dem. Men man krymper målen. Du har ju bjudit hit en norsk vän. Jag har det. Jag har ju bott i Norge i 28 år och han här är väl den bästa vännen jag har i Norge. Så tänkte jag att han har ju spelat fotboll han också. Högsta ligan i Norge. Och tänkte jag att det skulle vara käckt för han att bli med oss. Ja, och hur känns det att vara en utländsk gäst i sånt här sällskap? Ja, väldigt bra. De är så snill och käck och grej. Och det har varit en fantastisk upplevelse. Vad var det bästa med resan? Det sociala. Träffa folk, prata, nya människor. Och vare har varit bra, så allt har varit utmärkt. Ja! Yeah! Så ska jag låta kaffe och tårta. Och i kändislaget, yeah! Det är ingen mer, ingen mindre än Peter Hörstedt. Han ska inte säga det. Nej, det är fan inte klokt. Det är det sämsta djur jag har sett. Alltså, man vill ha munnen. Tackar, tackar. Grattis. Nästa. Matchens bästa lirare. Ja, tack, tack. Det stämmer va? Vi såg ju hur du tog boll efter boll. Det här var ju världsklass. Världsklass har väl svårt att tänka mig, men det gick väl ganska bra.
jag får vara nöjd. Fantastiska räddningar, Peter Hellstedt. Vi gör det, människa. Du är med på den här resan med kända fotbollsspelare. Du är känd själv också, men varför är du med? Jag har faktiskt, trodde eller ej, spelat fotboll tidigare. Det var ett par rundor i både Gais, Häcken och ÖIS som målvakt faktiskt. Så att för mig är det otroligt stort att vara med så många breddade stjärnor i laget. Och man tänker ju lite försiktigt så här på musik och fotboll. Finns någon beröringspunkt? Det finns en beröringspunkt. Om man spelar ett band så är det en lagsport. Om du tänker dig ett bra band måste börja med en bra trummis och en bra basist. Basisten och trummisen i ett fotbollslag, vad är det? Jo, det är målvakt och back. Så det börjar där. Där har du liksom grunden till allt. Tagning 55. That slow train was rolling to anywhere but love. Your love is full of reckless people, so I was on the run. Trust was like a satellite thrown down from the sky. The risk would have its own reward when I looked into your eyes. It's a good kind of crash and burn, a good kind of shake the earth. A wall spent with death came first, barely made it out alive. And it hit them to the light. Feels good, it feels so right. All because two worlds collide. It's a good kind of crash and burn. And Lord knows I take the punch and skydive from a plane. Just come home early to hear you say my name. I take the fall for you when trouble's at the door. Is there anything, girl, that will scare me anymore? It's a good kind of crash and burn. Walk the moon, hang out on cloud nine a time or two. But it's a good kind of crash and burn, a good kind of shake the earth. The walls fell when doubt came first, barely made it out alive. Ska du till djupaste countryområdet snart? Ja, yeah. Jag ska till Nashville snart och det blir i augusti. Och tillbaka till det här med att just turnera. Det finns inget land som är så vackert som Sverige på sommaren. Och de här underbara omgivningarna är helt makalöst. Känner du att just den lantliga Sverige tillför din country karriär som du är inne på nu? Ja, men absolut. Det är verkligen min publik. Det är där jag gillar att vara. Det är där jag känner mig hemma. Jag tror jag ska gå in och köra ett par låtar nu här. Se vad som händer på måfå lite sådär. Se om de kickar ut mig. Mm.
one rider. Her name in the sky. Fantastiskt, men lite lång. Vi åkte nästa, ja, det var nästan 10 timmar igår. Så det, jag blev faktiskt svullen runt fötterna. Jag är ju lite gammal, jag, va? Så jag måste ha stödstrumpa när jag åker. Men det hade jag inte med mig. Annars hade det gått bra. Programmet presenterades i samverkan med Säkra Larm för ett säkrare hem mot inbrott, brand och vatten. Majenfors, skräddarsyd en konferens eller fest med mat och boende. Skonsamt. Tvätt och papper är högsta kvalitet till lägsta pris. Solberg buss. Möten mellan människor. Serneke. Nästa generation entreprenadföretag. Och Gitab. Allt inom rivning och sanering. Har du någon stoppknapp? Ja, det har jag. Sitter den här? Det har jag när jag kommer hem. Är vi ute och representerar ett lag och en trupp, då måste man hålla igång och ha trevligt. Då går det inte att sitta i ett hörn och glo rätt ut. Nej. Utan då gäller det att hålla igång. Och sen får man vila hemma. Eller i graven.